Jaha. Ja, men red ska vi ha. Vad är Jomsagon i Bolami? Ska vi skåd? Ja, men herre, nu har jag bara ett med tre kvar. Huska igen. Jag måste nog skåd med dig i kamraterna om de ska ha tid till hjälmet i hugna. Vi ska bli en motor så igen då, ja. Det har vi hon. Det blir han och mig. Ja, det är bäst att jag står med oss. Man vet inte vad vi hittar på för skoj. Jag undrar om hittar gana igen. Jag började tänka till skogsta. Jag sa då så har du uppsågat ännu mig när du började få till skogs. Tänk nog vi skulle bry på. Eller ska vi säga då igår. Här kommer ju en och så mycket på gång. Bra gubbar. Nej. Åh, vad tog hon det. Det är mycket bättre att jag är. Är någon på gång nu? Ja, jag var inne att med det lite och bara hitta bara ett med det tre så tänkt hur om ni ska ha tid till kom till skogs. Ni som har till tjuja med. Ja, nu vet jag vi. Jag har varit i hugg med ja. Ja, men jag går nog. Ska vi var ta till med henne då? Om ni har tid. Vi har nu ett påna tjädar. Ja. Ja, vi måste väl börja ifrån med henne då. Men ja, så då. Vi ska skåta med vilgarna. Ni har hon vänner på några vänster tider åt, eller hur vi nu lägger och utan att... Jag vill väl skåna först.
Ei nu noin hallon vaan tommonenhan niin järkkiä. Vaan sieltä heinä tuonne. Vart skulle fälla sen fälla mitt filmar. Filmar risk att bli flytse. Flytse har säkert. Hei, ei ole varma, helveen ei huuveri. Enna från hemman börja, hentaa mä bier inne. Mä niin dukti gubba. Hyökä. Kuhe muuttava no. Va? Ei se niin ryhtä seikreiken vinne. Harvard, fan. Glasgow, det är
Ovan. No, vaan on verkkoon paro halter puu. Innan 1300 metri vuonna. Siinä ne lo sai. Oho. Otellumme fyri. Nyt on nyt. Ei kyllä bra, ei. Joo. Han är jobb så igen är här kan ju inte vara svenskt eller finskt fint. Nej, no, norsk såg det. Jobb 50 här då. Men hon verkar ute jobb. Bra. Ja, no, det är nog ganska bra i skikt där det. Alltså. Jag genomgår ju nog så. Nu tar bensin. Annars skulle jag gå bra. Nej, jag med dem allihopa. Tanken vill ju vara tom. En partner tar jag tror hon är 5,28 men jag minns riktigt fel. Väger 7,8 kilo tanka och klar. Men sist så är Husqvarna 140. Men det var nog vanlig som yrkes såg i teglarna då. Början på 70-talet. Jo. Runt i 45-50 kubik. Men det är ju... Nej, det är nog bara 40. Men det väger nog bara 5,5 kilo. Så nu ska vi bara börja få ut ett kört. Ja, någon har spräckt skapte det. Jo, han har furnat igen. Det är nog på gång. Allting som används så nöjts, brukar de säga. Ja. Får vi börja ta en nytt verkskaft? Det finns ju några verk i sig. Jo, får börja. Jag har ruttit det så jag tror att du ska laga över det. Ja. Jaha, ska vi försöka få ut den då? Jo. Lättan till få ut den igårs.